Tjena! Välkommen till Morningstar. Kolla, ska jag på en snygg bild här. Ska snöra runt. Ska jag ta upp så här. Kolla här. Kolla gärna, Hanna, får du se. Snygg bild blir det här, va? Vet du vad det är för något? Det är ett segelfartyg. Vi ska gå lite närmare och filma på det, ska du få se. Det har två höga master. Massa tackel och stag. Och rår och grejer. Och bogspröt heter det som går upp där. Jättefint det. Ser du stäven där nere så? Och sen... Ja, det ser ut att vara väldigt fin ordning här också. Hanna? Mm. Vet du hur en sån här båt kommer framåt? En segelbåt alltså? Med segel? Ja, men vad är det som gör att den åker framåt? Vinden. Just det! Ja. Det är vinden som gör att den här båten åker framåt. Man hissar upp segel där, men det hänger faktiskt segel där på bommarna. Och där är ju segel också som hänger där fram. Nu blir det alldeles svart det här. Och det är seglet som gör att det kan åka framåt. Och man säger så här att i en kristen människas liv... Oj, vad blir ljuset av? Vi får stå så här, Hanna. Ja. Så här blir det mycket bättre. Ja. I en kristen människas liv så är den heliga ande som är vinden som hjälper oss att blåsa på. Man kan inte se och inte höra, bara märka. När man låter andens vind blåsa i ens liv, då händer det saker. För anden är hjälparen. Och hjälparen hjälper oss att komma framåt. Visst är det bra? Smart, eller hur? Fick han på näsan där, vita som är runt här. Ja, det är något, ja. Det ser ut som att det snöar, men det är inget snö. Konstigt. Mm. Så anden är hjälparen. Precis som båten får hjälp av vinden, så får vi hjälp av anden för att komma framåt. Visst är det bra? Nu ska vi se, nu kommer en båt här. Kolla här, för att se. Vi ska se en båt här bakom. Vi ska se om vi kan zooma in den. Jag hoppas det i alla fall. Och men där bakom, kolla. Kolla vilken skuta. Den var väl snygg. Men den här var ännu snyggare tycker jag. Uff, kolla ut det. Ända upp i luften så. Okej, Hanna, nu får du vinka hej då. Hej då. Ha det bra.